Evondos läkemedelsrobot är ett projekt som startade i Simrishamns kommun förra året och kommer pågå i ungefär ett år med kontinuerliga utvärderingar. En läkemedelsrobot är ett system för patienten för att den ska kunna hantera sin läkemedelshantering självständigt. Om patienten inte tar sitt läkemedel på rätt tid så utgår det ett larm till hemtjänstpersonalen som måste besvara det här larmet. Det outtagna läkemedlet ramlar ner i en låst låda och patienten kan inte få tag i sitt läkemedel utan hjälp från personal. Vilket gör att det här blir ett säkert sätt för patienten avseende sin läkemedelshantering. All personal får utbildning i hanteringen av roboten och i det system i telefonerna där larmet kommer till om inte patienten har tagit sitt läkemedel eller några andra tekniska fel på maskinen skulle uppstå. När det är tid för patienten att ta sitt läkemedel så lyser en grön knapp. Samtidigt som en röst berättar för patienten att det är tid för att ta sitt läkemedel. Och där utgår ett ljud. Volymen ställer man in tillsammans med patienten när man placerar ut roboten i hemmet. Ta påsen, varsågod. När läkemedlet kommer ut så gör den också en liten skåra så att det är lättare för patienten att öppna sin påse med tabletter. För att kunna hälla ut dem. Och ta dem tillsammans med dryck.